Och hallå, det syns detta och välkommen till denna video. Idag fortsätter vi spela Overwatch för att jag hade bara lust att spela Overwatch. Så då spelar vi Overwatch i alla fall. Vi ska ske och det är season 4 och jag har bara spelat en av mina placements. Alltså det är sjukt i alla fall. Välkomna till en ny video. I den här videon ska jag förhoppningsvis spela något annat än Reinhardt och Roadhog. Jag vill spela lite DPS faktiskt, men det Ranked är ju inte så stor chans för det är många som installockar även. Glöm inte såklart att gilla, kommentera och prenumerera om ni känner för det. Så let me know om ni tycker om videon. I alla fall, här kommer gamet i alla fall, för det tar ett tag. Och sådär, nu har vi kommit in i ett game och vi, jag vet inte vem vi möter. Sassels. I alla fall, vi ska se, undrar om jag får 20 gamet. Nu kör jag tränar lite. Jag tycker det är ganska bra med det just nu. Vi får se vad de tar. Vi får se vad de tar. Vi har en Ana. Vi behöver någon tank. Kom igen. I alla fall lite updates från senare video. Jag har ett nytt muffskydd. I alla fall. Jag har både ett nytt muffskydd och en ny mikrofon. Min gamla Yeti gick sönder så jag skaffade en Yeti Whiteout. Jag ska se om jag får låna. En Yeti Whiteout, jag vet inte om jag säger så mycket, kolla. Lådor, i alla fall. BMI gick sönder, eller USB-intag gick sönder, så jag skaffade en ny. Och så här det här nya munskydd och sätter sig ut. Både för att ett popfilter är mycket mer i vägen, men det ser också lite mer professionellt ut tycker jag så här. Med munskydd. I alla fall, vi spelar Genji och vi kör ranked. Och om allt går i sin ordning så kommer vi äga. Det är planen här. Kom igen grabben. Jag vet, jag måste göra använda den här attacken. Hej! Nej, jag fick. Fokus. Woho, baby. Kolla, det går ju bra. Det här är sent på kvällen. Och folk säger bara, men är du inte trött på kvällen? Från jobbet. Och jag bara, barely. Och ja, det kan ju den här videon också, eftersom det inte bara blir random shenanigans. Jag kan snacka lite om lite random bullshit som försiggår just nu. Wow, vänta. Så. Nej, i alla fall. First order of business. Som jag gått runt och tänkt på. När man är gammal som mig, när man måste jobba, du vet, när man måste... Varför dör du? Ja, han dör. Eller vad? När man blir så gammal som mig, när man blir så gammal som 22 år gammal, så för de flesta i min ålder så jobbar man, eller studerar. Och i min situation så jobbar jag ju såklart, för jag tycker jag måste make that money. Nej, eller vad? Min work experience är att det är många som tycker att jobbet är trist, att det suger, att det bla bla bla. Och jag kan förstå vissa människor tycker det. Men just nu, at this point of life, right here. När jag är 22 bara, så jag undrar om jag kommer att gå tillbaka och kolla på det här. I alla fall, så tycker jag att mitt jobb äger. Jag ska inte gå in på detalj, du vet såhär, vad jag jobbar med. Men att det är en stor feature. Hallå. Så att just nu supertrivs jag på mitt jobb. Och att göra det för att när man spenderar så mycket tid på jobbet. Här kommer det. Och tydligen så kvar jag. I alla fall det jag skulle säga. När man trivs på sitt jobb. Eller trivs whenever. När man gör något som studerar, om man studerar eller jobbar 8 timmar per dag, så hjälper det jättemycket att om man trivs. Och att trivas är alltså såklart att man kan ha djup kul på jobbet, att man känner sig användbar så att säga. Just nu känner jag det, så att just nu in point of my life så är mitt life awesome. Jag älskar, jag har YouTube, jag har gaming. Och jag har mitt jobb och jag
My sweet, sweet Red Bull. Nej, jag ska. I alla fall. Nej, fan, nu ska vi less serious talk. Stump the pwn. Kommer nu, grabbar. Och den här videon, believe it or not, kommer jag redigera med min nya videoreditionsprogram. Och det här är inget garanterat att jag använder i framtiden. Åh gud, varför dog ni? Jag har varit hinnade. Jag kommer där. Ett healing! Climb igen, climb! Hey, Spider-Man! Wow! Alltså som ni ser, som när man spelar Genji och vissa dör, det är så kul att komma. Så jag ska byta. Vi kan köra... McCree är kul att kolla på. I alla fall. McCree action här. I alla fall, det jag skulle säga var att jag kommer redigera den här videon med Adobe Premiere. Och det är ett videoredigeringsprogram som jag vill verkligen lära mig. Och jag diggar programmet och det har sina awesome features och det. Det är bara att när man är van vid ett program så blir det lite svårt att vänja sig vid ett nytt. Speciellt när man inte kan allt från film. Till exempel i Sony Vegas. Då kan jag det mesta. Get headshot! Åh, alltså jag äger ju. Det är ju asbra. Så den här videon kommer vara lite mer basic än mina andra crazy videos. Kolla här. Det var dåligt! I alla fall, det fördelen med det här programmet jämfört med andra är att det har mycket bättre rendering quality och bättre rendering tid. Och lite andra features som man kan leka lite med. Men overall att jag tycker om det programmet också. Lika mycket som jag tycker om. Oh shit, den rör. Se, kolla här. Men dö då! Oh. I was like dodged the stun at all costs. Kolla här. En skrudd stun. Varför dog han inte? Det var ju så galet. Jag står bak i någonting. Jag vet inte, bli hookad. Oh my god, här kommer Olsen. I ryggen. Sen bara, dead eye. Åh nej! Hon annars liv! Åh gud, jag sover. Nej, jag vill nu. Ändå. Okej. Se om vi kan 3-0 det här då. Det här var ganska hilarious. Eller om det blir ett mer jämnt game. Det hade också varit spännande. Så att vi hade fått sett lite mer. Let me heal, bro. Eller låt mig få heals. Alltså, som ni säger i min engelska, pinpoint level. Och hej Farron. Hej Farron. Hej Lucio. Hila mig. Jag fick... Varsågod. Jag kunde inte träffa hoken. Hey, Farron. Nice seeing you. I alla fall.
åt som det tre shotar, alltså. I'm kicking ass, liksom. Det här kommer ju värsta... Oh, ja, hon dog av det här. Det är inte hookad. Jag vart inte hookad. Oh, ja. Men dock vart jag shotgun i facet. Jävla väl. Jag måste sluta använda det ordet. Och jag tänker inte säga det nu, för nu ska jag sluta säga det. Vi är i alla fall dead där, det kommer bli mycket trevligt. Och nej, deras Genji going to town. Och jag har lite att säga om det. Fela dead där. Gilla. Dodge hooken. Dodge the hook. Okej, bli inte hookad, bli inte hookad. Okej, han är död, han är död, han är död. 74%. Anna. Åh, vad fick inte jag killen? Jag tror det tog till mig. Chugga, chugga. Åh gud, vad sjukt. Måste ta lite här. Så nu, hur kan du inte bli deflekta? Dra! Skriv i chatten. Easy. Easy. Paralleller. I alla fall, det här var en ganska enkel video, men jag hoppas ni tyckte om att kolla på den här och säga att jag inte är död. Men det här var ett en sätt, hoppas ni om videon och glöm inte att like knappen om jag kommer så här långt. Och kommentera down below. Vad du vill, jag vet inte. Säg vad färgen på eran tröja är, jag vet inte. Jag bara, fortsätt ha en bra dag så syns vi i min nästa video. Peace.